här igen. Välkommen tillbaka. Jag har precis varit och handlat. Jag lämnade barnen till förskolan och behövde passa på att handla eftersom jag är fortfarande ensam. Det såg vi i dunderkåken. Jag har varit ensam den här veckan för Fredrik har varit på sjön, eller är på sjön fortfarande. Vi vet inte riktigt när han kommer hem. Vi får se helt enkelt. Jag är i människobyn, Stockholm, för att vi ska sjösätta våran båt och köra upp den sjövägen. Så det ska bli ett litet äventyr. Jag har Håkan med mig. Så det vi ska göra nu är egentligen bara de sista förberedelserna innan båten sätts på lastbil och körs till vattnet. Så det jag har gjort i våras och i höstas är ju att montera i en ny motor. Vi har renoverat drevet, dragit om lite el och lite så i båten. Så nu är det egentligen, jag ska sätta upp ett expansionskärl som ska gå ner och sitta där nere. Fylla motorn med glykol, starta upp och se så att allting funkar. Jag har aldrig provat att starta motorn än, så det blir jävligt intressant. Båten har ju lite mysig flybridge. Så här kommer vi spendera lite timmar, förhoppningsvis. Vi lämnar bort samtliga dynor på omklädning. Alla dynor är ju nya och fräscha i båten. Och här kommer vi också kunna sitta och köra. Och det behövs, om vädret inte tillåter. Så är det. Så jag tänkte att ni får följa med på den här trippen. Kolla, vi har fått förstärkning också. Djurhamns marinomotor. Välkommen. Tack. Hur går det? Det går bra. Ja, men efter lite missöden så verkar det gå bra. Vi saknade två pluggar nere på impellhuset och det sprutade vatten här nere. Men nu kommer jag nya pluggar och nu funkar det. Förhoppningsvis. God morgon. Idag är dag två i Stockholm. Idag ska vi åka till Nacka och vi ska hämta en ny extra motor. Vi ska hämta en GPS. Vi ska hämta tampar, fändrar, flytvästar. Vi ska börja tanka båten. Och sen börja liksom stuva in allting i båten. Så det är det som händer idag. Framme vid båten. Jag har varit och hämtat en extra motor. Och jag har varit och handlat fändrar och gafflar och knivar. Så nu ska vi börja fylla upp båten med grejer. Tillbaks i båten. Ny GPS som jag håller på att montera där vid förplatsen. Och den gamla GPSen sitter uppe på flybridge. Nu ska vi skruva dit, ja. Ganska så tight squeeze här. Men nu sitter den på plats. We got the power. Håller vi på och organiserar in allt material. Och kniv och gafflar. Vi har doftljus. Kolla på det. Vi har lite elkablar, lite bunkar, lite underlägg, lite köksknivar. Och lite sånt där som man behöver. Doftljus. Nu är hon imponerad, Mimmi. Jag har varit och tankat lite dunkar. Så vi får lite fräsch hoppa i båten. Och det är sista dagen innan avfärd. För allt ska packas in och struktureras upp. Vi ska städa i ordning här. Ja, sen åker vi. Jag har ju liksom försökt att safe upp hela den här resan. Så jag har tagit med mig en extra liten utombordare som jag har stuvat in här. Så nu behöver jag bygga ett fäste som jag kan hänga upp den på. Ifall att olyckan är framme och motorn stannar eller det händer någonting. Så kan vi i varje fall puttra in till land någonstans. Så har jag tänkt. Så vi har liksom en dubbelsäkerhet på den här långa resan. Hej då Pallan, imorgon är det avfärd. Jag filmade ingenting när vi lastade i. Men titta, vi är fan på väg. God morgon från Dalarö gästhamn. Nu ska vi gå och ta en liten dusch, slänga sopor. För det är det som händer nu. Och om ni undrar om jag sover gott så nej. Jag sover inte gott i en båt. Jag har i fall inte en så här liten plutt. Men det var kul som fan. Fan vad fint det var. Nu är vi snart hos farmor. Är du beredd då? Jag vet. Är en bombfilm här nu? Ja, vi filmar. Ja, ja, det räknar. Gör, är du säker på att göra det en gång? Ja, det räknar. Så jag har precis varit och handla. Frukt och mat inför helgen och blöjor och allt som jag kan tänka mig behöva ha. Så jag slipper åka på affären med alla barnen. Smart. Smart. Jag behöver städa lite här känner jag. Alltså jag behöver verkligen röja undan här hemma. För att alltså det är kaos. Speciellt här. Alltså det är som en byggarbetsplats har vi ju. Sen har jag massor med kartonger. Det är från lekstugerenoveringen. Så jag tänker att alltså allt sånt här behöver vi typ ha framme. För vi hela tiden använder oss den här sönder. Jag tror tyvärr inte den går att laga. Det är så mycket pieces som gått sönder. Jättefin. Nej, men allt som vi har här brukar vi liksom använda hela tiden. Så jag tänker att man i alla fall kan
strukturera lite. Göra det lite fredagstrevligt. I alla fall. Vad tror ni om det? Då känner jag bara att man vill ha struktur på livet liksom. Vilket är väldigt svårt. Speciellt ensam med tre barn en hel vecka. Men today is the day. Jag börjar en ny vlogg. Jag har bara köttat på med dunderkåken hela veckan. Den här är trasig. Så att jag känner liksom att jag är redo att ta hand om hemmet nu äntligen. Nu har det lite bättre i alla fall. Man längtar ju bara tills man har en disco här. En fin bänkskiva. Och luckor till skåpen. God morgon. Klockan är nu 8 och vi ska börja vår avfärd upp till Gävle tänkte vi. Så vi ska ta oss från norra Ljusterö till Gävle. Vi räknar på att det tar typ 6 timmar. Och sen så tar vi sista seglatsen från Gävle till Härnösand på lördag. Så det är det som ligger på bordet just nu. Skitspännande. Suttit svara på mail och jobbar vi framför datorn hela förmiddagen. Nu ska jag faktiskt åka och käka lunch med en vän som jag hälsar på här hos hennes föräldrar i Härnösand. Och jag tänkte på ta på mig klackar dagen till ära. Fan, klär vi aldrig upp sig. Så att jag tänker att jag ska ha dessa klackar. Jag ska på mig de här jeansen, gamla från Gina, och den här klänningen, gammal från Arket. Jag tror den här outfiten blir väldigt fint. Vi ska gå och käka lunch på Engströms, tror jag det heter. Aldrig varit där. Jag har hört väldigt, väldigt bra om det. Så det ska bli supertrevligt. Men innan vi åker ner på stan och möter upp henne så ska vi åka och slänga skräp på Hemab. Alla kartonger jag gick ut med förut. So let's go! Kolla vilka som kommer. Majsan ville hämta barnen på förskolan idag. Så nu kommer de. Hon ville att de skulle visa henne lekstugan eller affären. Så hon ville handla där i. Så himla gulligt. Det var jättegod lunch förresten på Engströms. Så hon kommer. Det spör regna ute. Så tråkigt väder. Hej älskling! Oj vad du är blöd! Nej! Nej! På TV! Ja, vill du att jag ska höja? Ja, ja. Ja, men jag skulle inte jag leta efter era tofflor också, sa du? Ja, men då är det tofflor i mamma och pappa och sådär. Vart är dina tofflor då? Vet jag du inte vet det? Jag vet inte, jag måste leta. Ska jag leta? Ja. Ja. Så, här hittade jag tofflorna. Det var... Jag köpte de här när jag fixade i deras lekstuga. Mm. Här, hitta tofflorna! Leo! Bra, tack. Ja, det var det man... Det var den responsen. Vart de var?
De var på bänken där inne. Ja, jag hade ställt undan dem och lagt dem där. Nu tänker jag att vi ska ha lite fredagsmys. Vad tror ni om det? Ja. Chips och saft. Chips och saft. Och kolla på någon film eller? Nej, jag tittar på den här. Ska plocka fram lite snacks åt barnen. Vad vill du ha då? Vill du också smaka chips? Eller vad vill du smaka? Nu är det fredagsmys. Åh, så skönt att slänga sig i soffan och bara chilla. Det jag har hört är att de ska vara någonstans ute på havet. Fredrik alltså, och pappa. Och förhoppningen är att de ska komma till Gävle idag. Alltså jag har ingen förhoppning alls om den här resan. Jag tror att de kommer ringa snart och bara hämta oss, typ. Men vi får se hur det går. Jag tycker också att det är lite läskigt att de är ute på den här resan. För att jag vet att idag skulle det vara ganska stormigt på havet också. Men ja. De har ju flytvästar, de har extra motor om det skulle vara så att någonting går sönder. Ja, de är ändå kittade. Men det är fan lite läskigt. Och ja, så vi ska bara ta det lugnt här nu. Och snart äta middag. Klockan är bara 4. Snart 4. Så vi ska käka lite middag. Och sen blir det mys resten av kvällen. Dags för kvällens middag. Pasta. Bolognese. Så fredagens middag blir alltså pasta bolognese. Nej, frys. Rätt. Som är standard här hemma nu, känns det som. Gör det enkelt. Enkelt för oss ikväll. Nu har vi käkat. Barnen har gått och lagt sig. Och jag ska fixa till lite höstmys hemma. Faktiskt i samarbete med Mio. Och det här är en ny samarbetspartner på kanalen, vilket känns så himla kul. Han har ju handlat på Mio i alla år och de har såna fina höstnyheter nu som vi ska skapa massor av fint idag. Till exempel, kolla den här. Extremt fin vas. Bra pris också, 399. Det tycker jag också är väldigt, alltså verkligen Mio, att det är bra priser. Även fast det är väldigt fina och kvalitativa grejer. Det är väldigt fina kuddfodral, vi ska byta. Superfina. Kolla den här. Oh, jag älskar ju såna här tassels. Som Maria Montazami skulle ha sagt. Och sen, det här är pricken över it. I dagens video. Dessa, jag ska visa er sen. Häng på när jag fixar lite höstmysigt hemma. Okej. Som sagt, jag tycker vi börjar med det roligaste. Jag tycker de här ljusstakarna är så fina. De kommer i massor av olika kulörer och storlekar. Så här ser de ut. Jag tänker att jag visar dem lite närmare sen. Men de är jättefina. Jag tänker att det kan bli väldigt, väldigt fint att jag har köpt ganska många. Att kombinera ihop liksom som en liten grupp här på vardagsbordet. Här är ännu en vit. En till vit. En till vit. Jag har andra färger, jag lovar. Hold on, så ska ni få se. Här. En jättefin brun kulör också. Den här kan man ju både ha värmeljus i och vanliga stearinljus i också. Och jag tänker liksom att kombinera ihop lite så här i olika höjder. Man ska alltid jobba med olika höjder när man tänker inredning. Och vad blir inte mer höstmysigt än levande ljus när barnen sover? Jag gillar ju grenar, om ni har missat det. De här, alltså jag tror det är en björk med lite mossa. Jag tycker det är väldigt, väldigt, väldigt fint. Jag tänker att det passar perfekt i den här grå, gröna. Den är mer grå, mörk, mörk, grå, svart vasen. Så tänker jag att vi ställer den på bokhyllan här bak. Alltså hur fint? Åh, jag dör. Thank you.
Jag är så nöjd med min höstpiffning. De här superfina. Sen har vi de här jättefina kuddfodralen. Älskar den här. Och den här är ett väldigt mjukt, lite så här sammetsmaterial. Ni kan se där mönstret också. Älskar dem. Och den här kudden, alltså den är så mysig och mjuk. Och den här ingår faktiskt också själva innerkudden i. Sen har vi den här fina kläden. Den är så mjuk och så himla härlig. Krypa upp här i soffan en fredag kväll när höstrusket är ute. Kan inte bli bättre. Sen har vi ju kuddfodralen här också. Och sen har vi även den här fina kulören. Och ja, jag tycker de är så himla fina. De gör sig väldigt, väldigt bra. Här i det här rummet. Det är faktiskt en sak jag glömt att visa. Och då ska vi gå in till sovrummet. För jag har nämligen införskaffat mig en ny lampa. Här. Alltså, titta på den här lampan. Den är ju självklart från Mio. Och samma som våran säng. Så nöjda med den. Men kolla den här lampan. Det är också en av Mios höstnyheter. Och den heter Blad. Superbra pris och snälla. Den ser ut som värsta designerlampan. Den är så himla fin. Jag blev så nöjd att ha den här ovanför sängen. Kolla vad trevligt. Nu fortsätter fredagsmyset för oss. Men glöm inte att titta in Mios höstkampanj. Alltså de har som sagt väldigt, väldigt fina saker just nu. På nyheter. Och lampan jag visar är ju också en höstnyhet. Så fina grejer. Wow. Mäkta imponerad hur mysigt det blev här hemma. Jag tog faktiskt precis en dusch. Jag har pratat med Fredrik. De är jävla. Jag sa det tidigare. Men de ska tydligen börja åka imorgon klockan 4. Så de kommer komma hem kanske imorgon. Ja, vi får se. Helt enkelt. Jag tror inte jag nämnde det. Men fredagskvällen fortsätter ju som jag sa. Och min faster ska komma hit. Och vi ska ha skräckfilmskväll. Och jag känner bara hur mycket jag älskar det här. Ni som har följt mig länge vet ju att jag älskar skräckfilm. Och jag brukar ofta se dem själv. För det är ingen som vill se dem med mig. Förutom min vän Alex. Men nu har jag träffat min själsfrände i skräckvärlden. Och det är min faster Helena. Min älskling. Så hon kom hit. Vi ska beställa mat. Och hon sa att hon skulle köpa med sig godis. Och vi ska ha skräckfilmskväll. Och jag känner bara ja. Och hon hade fått tips. För jag har ingen koll på vad som finns längre. Jag har en som jag verkligen vill se. Men den har jag lovat att se med Alex. Alex, ping dig. Kom hit snart så vi kan se den. Nej, så vi ska ha skräckfilmskväll. Alltså gud vad kul. Och jag vet inte om jag kommer kunna sova sen. Eftersom jag är ensam här. Men det löser sig. Jag brukar alltid behöva se någonting roligt efteråt. Men vi har ju väldigt fint här hemma nu. Så att jag tror det blir mysigt. Jag kan berätta imorgon vad det var vi såg. Om det är någon som gillar skräckfilm. Tipsa gärna om skräckfilmer. Är ni skräckfilmsfantaster? Skriv här nedan. Jag ser gärna. Jag kan tipsa om en. Psychronic. Hette den det? Psychronic. Ja, jag tror det. Den var läskig, obehaglig. Men spännande också. Bra skådespelare också. Så nu väntar jag bara på att hon ska komma. Så ska vi duka upp här. Och njuta. Klockan är nu strax efter 5 på morgonen. Och vi ska försöka ge oss på sista sträckan. Mellan Gävle och Härnösand. Vilken natt jag har haft. Klara vaknade runt 2:30.
Hon vägrar somna om. Så jag tog henne in hit. Och sen så kom grabbarna in med typ 5. Sa jag det att ni måste somna om. Det gjorde ni faktiskt. Ja. Men jag har ju sovit kast alltså. Ja, kast. Ja, kast. Jag tänker i alla fall att jag ska byta sängkläder. Mm. Så att det blir härligt och fräscht när Fredrik kommer hem. Förhoppningsvis så kommer de hem idag. För att de åkte, började köra båten klockan 4:15. Ja. Så förhoppningsvis så kommer de hem idag. Oh, jag tycker att jag ska försöka göra det någorlunda härligt för honom när han kommer hem. Det var lite pyssel nu när Lara ligger och sover. Det var Fredriks mamma, farmor, som skickade upp lite pysselböcker. Hon hade tydligen hittat, det är så här Paw Patrol, målarböcker. Men hon hittade dem på Lidl. Jag måste öppna. Fredrik har ju gjort så att alla, alltså golvvärmen i alla rum är så varma. Och jag vet inte hur man ställer ner dem. Så att jag måste liksom öppna upp här hela tiden. Jag håller på att svettas hela. Då kommer ni kommentera, varför har du då en tjocktröja? Jag typ känner ingen skillnad när jag har tjocktröja och t-shirt. Och sa att de hade en timme kvar. Typ en timme, en och en halv. Lara ligger ju fortfarande och sover. Och jag tänker att vi ska åka ner och möta dem. Och jag vet inte, hämta dem eller jag vet inte vad de ska göra. Alltså vart vi ska lägga till eller någonting ens. Men alltså de är snart framme. Gud vad kul! Så härligt. Men grabbarna har fått lite melis nu. Lite drickyoghurt här. Och sen så åker vi väl ner och möter upp. Spännande. Vi är hemma. McDonald's. McDonald's. Nu är han hemma. Byggmästaren. Oj, oj, oj. Hur har du haft det, Fredrik? Det var jättespännande. Ni har ju fått sett hur Fredrik har haft det. Så nu ska vi bara ha en fortsatt myslördag. Det regnar ute. Verkar ju som att det ska regna flera dagar. Och ja, vi ska bara njuta av att Fredrik är hemma och en tidig kväll. Ja, det kommer det bli. Det startar 4 i natt. Ja, Fredrik har ju sagt det till han började köra 4 i natt och jag har ju haft bråkigt med barn i natt. Så vi känner oss riktigt överkörda. Så 19:30 då går vi och lägger oss. Ja, exakt. En halvtimme efter barn. Men det är mysigt att Fredrik är hemma igen. Ordningen är återställd. Idag kokar vi ihop en pasta carbonara till barnen. Sen tog vi fram kantareller som jag och Fredrik har plockat. Vi tänkte att vi skulle göra kantarell toast ikväll när de har gått och lagt sig. För vi var inte så hungriga just nu. Vi käkade i McDonald's till lunch. Men det är verkligen bara mys många gånger. Jag känner min mascara är typ helt nerrunden. Pratar du med mig själv? Ja, jag pratar med mig själv. Ja, det var. Som att han skulle vara med att jag pratade med kameran. Nej, men jag säger bara att det är väldigt bara mys-mål-dag idag.
Och jag kan ju rekommendera folk i alla fall att en familjetripp mellan Stockholm och Härnösand inte är skitbra. Nej, det var ju alltså, tur att... Alltså med en massa barn och sånt. Nej. Det var tur att vi inte gjorde det då. Ja, jag tar tillbaka det. Han tar tillbaka det. Jag hoppas ni hörde vad han sa. Att han rekommenderar ej en familj att åka Stockholm-Härnösand. Jo, i en as, i ett as till båt. Ja, men som att man skulle köra ett skepp. Ja. Ja, jo. Det lär man ju. Hör åt det. Oho. Någon som vill ha lite... Höstmys med tända ljus och kantarell toast. Tack älskling, snälla du. Varsågod, för att det är ingen toast. Nej men, macka. Ja, kantarell macka. Kantarell macka. Ja, de här ska vi njuta av nu. Medan vi kollar igenom en dunderkåken. Och sen blir det clickbait på Netflix, va? Just det. Den serien måste ni se. Mm. Ja, godnatt. Vi ses imorgon. Får du inte betala? Nej. Men då får jag då. Okej, tack för skjuten. Okej, hejdå! Hejdå, hejdå! Söndag morgon börjas numera här. Vi är slugan. Lara ligger och sover inne i huset för att Bibi Monitorn här. Så vi tänkte att hon skulle få leka lite i sin affär. Hur mycket ska jag betala för den här dunderglassen? Ja, det är 152. Kan man swisha det eller? All work, no play, it's like we're running away. And we can't stay in our beds all day. 'Cause we both deserve it all. Söndags mode är on här hemma. Vi fortsätter det här myset som vi höll på med igår. Vi var ute i lekstugan, det var i morse. Alltså klockan var bara 7:30 då. Men vi har varit vaken forever. Det känns som att den här dagen kommer aldrig ta slut. Vad är klockan nu? Nu är det typ 12:15. Och vi har ätit lunch, vi åt lite pasta bolognese och nu fikar vi. Grabbarna håller på också att klistra och måla lite. Går det bra? Jag kommer. Bra. Men jag ställer den här vasen här faktiskt. Tycker det var lite fint. Och så tänt lite ljus och så. Vi äter goda bullar i alla fall. Majsens bullar. Gud vad god kantarellmackan blev igår förresten. Vi pratade ju inte någon mer om det, men det var supergod. Och vi fortsatte kolla på den här serien Clickbait som är på Netflix. Vi kan verkligen rekommendera den. Den är så sjukt spännande. Men jag tänker att vi ska avsluta vloggen. Hoppas ni tycker det var kul. Och kul att hänga med Fredrik på Östersjön också. Ja, vi ska avsluta och vi ska fortsätta ha söndagsmys här hemma med pappa, familjen. Pappa, och dricka kopp efter kopp efter kopp. Pappa, vi ses när vi ses. Bye bye.